Tjo, välkommen till den här Youtube-kanalen. Jag hoppas att allt är bra med er. I dagens video tänker jag läsa upp lite kommentarer som folk har skrivit till mig på den här kanalen. Inger vet har skrivit till mig. Kan jag få ett hej? Tjena, tjena på dig. Jag hoppas att allt är bra med dig. Och den här uppsatta killen också. Hej Johan, jag gillar AIK och Hockeyallsvenskan i SHL. Har inget direkt favoritlag. Men Skellefteå tycker jag spelar bra hockey. Gillar mest NHL och där är det Montreal Canadiens som gäller. Okej, okay, nice. Tips att ta en paus från kärleken. Då ska jag upp och sitta killen också här. Hej, jag tänker skriva lite angående Annas kommentarer och Annas utseende och vad de äter och dricker. Alla människor är lika värda oavsett hur man ser ut eller vad man stoppar i sin mun. Jag är själv drabbad av anorexia som tonåring. Och efter det så mår jag inte så bra att andras kommentarer om mitt utseende eller hur andra ser ut. Tjocka, smala, långa, korta, alla är lika värda som människor. Men man ska samtidigt behålla andra människor respekt och annars så ska man själv inte människor ha. Man ska ha respekt mot andra människor. Och ja. Exakt, jag håller med. Man ska ha respekt mot andra människor. Jag ger och jobbar med helt riktigt Johan, ja. Uppsatt killen har skrivit, hej Johan, jag skulle gärna vilja vara med i dagens hälsning. Det skulle vara bra att höra sin video. Ja, jag kan fixa en dagens hälsning. Kommer efter den visen på kanalen. Lotta, tack berätta hur man får en partner och kärleken. Tack så jättemycket. Nu känner jag mig redo för att börja dejta. Ja, det är bra. Kiki Bergsberg som har skrivit mig till hjärtan. Tack så mycket. Och sen har vi en August som vill ha en hälsning i en video. Kommer också att vara med. Den tar jag separat också som en av video. Liam har skrivit. Måste du räkna inte menar. Och så skriver han här Bassebos och Sweden. Han har skrivit. Prata om lite folk. Och så har han skrivit så här, men snälla, ni har ju inte ens träffat. Ni var ju allihopa. Jag nämner ingenting. Det gör jag inte. Men ja. Ja, men det här var allt för dagens video. Jag hoppas att ni gillar videon. Glöm inte att likea, kommentera, prenumerera. Så syns vi i nästa video. Tja.